Ja, nu har vi placerat oss här i en sagohörna med familjen Lerin, Lars, Manuel junior och Rafael. Är det va? Ja. Och sen är det Gabriel. Ja. De sitter här nu och väntar på att pappa ska läsa saga. Ja, det tror jag inte. De tycker det är så särskilt roligt. Tycker faktiskt. De inte? Nej, de vill ju hellre ha någon sån här iPad-platta, vet du, istället. Så det händer lite grejer. Men sagoböcker är väl ändå det viktigaste att börja med, är det inte det? Bilder. Ja, jag tyckte ju det när jag var liten. Mm. Men det är ju andra tider nu för tiden. Mm. Hörrni, de här två killarna, det är ju lite annorlunda än det liv ni levde tidigare. Det var lugnt och tyst, och nu är det liv i luckan. Ja. Är det kul? Ja, det är jättekul. Ja. Det är jätteroligt, tycker jag. Det är som är bäst som händer i våra livet. Ja. Det som är våra barn. Ja. Mm. Och nu har också du din syster som har kommit hit och hjälper er. Ja, och så hjälpa till. Mm. Ja. Du, de tycker inte det är så kul. Men vänta då, ska vi se. Bakom oss har vi, vad har vi, Lars? Vi har lagt upp hela Värmland, så känns det som. Det ser ut att vara Fryksdalen. Ja. Så att norra Fryksdalen, tror jag. Ja. Och där har ni ju ert paradis, är det så? Jo, vi är ju lite längre söderut i Värmland, på Hammarö. Men det är ju fint. Det är fint. Det också. Mm. För det här som du har gjort nu är ju en sagobok med dina fantastiska målningar. Mm. Och det bygger på Rafael framförallt. Ja, det var så att jag tänkte att vi var ju ute och gick, Rafael och jag, och sen så säger ju barn så mycket roligt eller liksom lite fint sådär, och då tänkte jag att jag måste skriva upp det där lite, och så byggde jag på det där, så att det blev ju till slut en liten text som... Mm. Som är en underbar sagobok. Trollet är inte hemma, Rafael. Är inte trollet hemma? Nej. Vad är trollet då? Kanske det sover. Du kan berätta var det på trollboden är. Vad är trollet? Var bor det? Jag kan inte peka på troll. Ser man var det bor? Vi brukar gå förbi en jordkällare, förstår du, där, som är lite mörk och dyster. Och där ser det ut som ett troll skulle kunna bo. Vem är det? Katt. Ska vi låta pappa läsa lite? Ska vi göra det? Det är inte särskilt jag får det, vet du, för det här är hans bok. Det är din bok, ja. Men vi kan väl prova och se om du, Lars, kan läsa några rader där. Du får ta upp brillorna. Ja. Ja. Och då är det Rafael som är med katten på bilden, tror jag. Vi ska se också, det kommer bli en jättestor bild här i bakgrunden som han kan titta på också. Jo, i en sjö på en ö i Värmland bor en pojke som heter Rafael. Ön heter Hammarö och sjön heter Vänern. Det finns bara en Rafael på Hammarö, och det är Rafael, säger Rafael själv. Idag skiner solen och himlen är blå. Fåglarna sjunger för det sommar. Gräset växer och alla träd har gröna blad. Myrorna har bråttom på stigen. Många myror. 1, 2, 10, 8 räknar Rafael som ska på promenad med pappa Lars. Kanske Rafaels katter vill följa med. Silling och Mimi, de är tvillingkatter och de ser likadana ut. Det är bara Rafael som vet vem som är vem. Härligt, det är en sån här riktig barnpromenad. Ja, där man upptäcker saker som inte vuxna ser. Ja, det händer ju inte så mycket. Det är ingen sån här bladvändare direkt, men det är ju... lite små saker som man kan upptäcka i naturen. Så. Mm. Hur är livet nu då med två barn? Förutom att det är härligt, det är en väldig kontrast. Du sa att du försöker smuggla ut dig själv ibland till ateljén. Ja, jag har ju den där flyktlusten ibland, vet du, och ut till mitt arbetsplatsbord. Så att det är klart att... Men jag är otroligt tacksam för att jag får uppleva det här liksom... Och i min ålder också, så är att de här kom in helt oväntat. Mm. Men det är klart, ändå så har jag ju det där, den här lusten att arbeta och måla och sådär också. Så att jag försöker ju hålla balansen. Så där. Och då är det du som finns där förstås? Ja, det är det som jag som kör på hela familjen. Så hade jag på första barn som jag kan. Och så hade jag... hjälpa Lars som när han sitter på ateljé, och så håller jag med barn, kör jag barn till dagis. Mm. Så hade jag fixat allt.
Som... Och vad gör du på dagarna? För du är i... Ja, jag är konstintendent. Och så hade jag... hennes hemmafru. Hemmaman. Ja, hemmaman, ja. Precis. Och så hade jag gjort allt som möjligt som jag kan hjälpa våra familjer. Mm. Hur gör ni med barnen då? De pratar ju, jag har ju pratat svenska med dem, men jag hör att du pratar portugisiska. Och så vi försöker så, jag kan prata bara portugisiska med barn. Och så Lage pratar i svensk. Mm. För att de ska få båda ett språk. Ja. Ja. Ja, det är väldigt roligt det är hur de växlar om, vet du. Mm. Så när de ska tilltala mig så direkt så byter de från portugisiskan och tvärtom. Mm. Så det har ju verkligen tränat upp det där. Nu har ju du lärt dig väldigt mycket svenska. Hur mycket portugisiska kan du då, Lars? Ja, det är sämre. Så nu kan ju de mycket mer, vet du. Ja. Jo, men Lars brukar så alltid fråga barn på portugisisk. Ja, jag brukar fråga dem, vad menar han nu då? Ja. Så vill jag varandra. Det är två busiga killar. Har ni varit över i Brasilien med dem flera gånger? Eller har ni tagit det lugnt här? Rafael har varit med junior en gång. Mm. Och nu är det väl meningen att de ska ge sig iväg någon gång framåt vintern också igen. Ja, och det blir som att stanna i två månader. Ja, för de har en jättestor familj där. Ja, så vi kanske gick snart. Ja. Han fixar till din frisyr lite där, Lars. Men den här med det som du har växt upp i, helt en annan värld eller kontrast. Det är tystnaden i skogen. Ja. Du har beskrivit hur du satt på en stubbe som barn och var tänkte och funderade. Ja, alltså jag var ju med mamma och gick i skogen mycket så där när jag var liten. Och hon berättade ju, och läste ju bland tomtar och troll för mig och Mumin trollen. Och så var vi ute och klappade vissa träd i skogen så där som vi hälsar på varje dag. Och så att jag vill... Jag uppskattar ju väldigt att jag fick lära mig det där när jag var liten. Hur gör du för att föra över det? Jo, men det är ju det jag försöker, vet du, nu sen då, och få dem intresserade av sånt jag själv är intresserad av. Men det vet ni ju aldrig hur det är. Skogspromenader och se vad som händer när man går i tystnaden. Ja, havet och skogen och allt sånt. Mm. För nu har ni ju ett sommarhus i Fjällbacka. Ja, jag vill ju gärna att vi ska börja fiska krabbor. För det tycker jag ju själv är roligt. Ja. Och det har du också gjort som barn? Ja, det har jag. Mm. Så det är ju min finaste tid så var det i Bohuslän. Och så att det vill jag gärna att vi ska få med sig. Det är din mammas släkt? Ja, det är det. Det där när man såg ju hur de klättrade upp olika stenar och så drog man upp dem. Ja, men det är ju underbart. Ja. Ja, men det här livet som ni lever nu, det är ju någonting som ni har pratat om länge. Men det var ju svårt att tro när ni en gång möttes där på Arlanda att ni skulle sitta här med två barn. Ja, livet är så en mirakel som förändrar varje dag. Ja. Och så blir det som man kan tro inte som man kan få det i framtiden, men får allt. Som vi visste inte som vi kan få. Mm. Och det blir som tycker, ja, det var en lång, lång väg. Från Arlanda till våra TV4. Hur skulle ni beskriva dem? Hur är Rafael som person? Ja, Rafael, alltså, hur många år är du? Fem? Han är nog egentligen fyra faktiskt. Okay. Men ibland är han åtta också, så det varierar. Typ fem. Ja. Mm. Ja. Nej, men alltså... Gabriel är tre. Det är väldigt kul att se det där. Det är ofattbart också hur olika personligheter växer fram och så är mer och mer och gör sig tydliga. Alltså. Mm. Men de är ju väldigt starka viljor bägge två. Mm. Alltså. Och enormt framåt och så där. Så det är ju inga direkt sådana tapetblommor. Nej. Utan, så att Junior får ju kämpa mycket med liksom viljan där. Vet du, ska. Är du bra på det? Du är bestämd. Det tror jag. Mm. Som jag försöker. Är han inte lika bestämd, Lars? Nej, Lars är väldigt snäll. Ja. Och han är som lugnare och så bara han gör det samma som vill med Lars. Så att om de vill ha någonting så går de till Lars? Ja, precis. Och Lars kommer till mig direkt och ropar på mig så att du kan hjälpa mig. Så kommer jag att sätta gräns på allt. Men de som jag har det här, som då mina barn, de är så väldigt snälla och kärleksfulla. Ja. Ja, men nu har de mycket spring i benen här. Hörrni, jag skulle vilja, vi tar ett litet break, men sen skulle jag vilja prata mer om
de här 10 åren som ni har varit gifta, för det är ju jubileum, eller hur? Ja. Det är fantastiskt. Nu ser det ut som att du undrar, har vi varit gifta så länge, eller? Ja, jag måste räkna efter, 77. Eller nej, 90, eller vad? Nej, nej. Ja, vi får räkna ut. Vi får nerräkna under reklambräcken. Vi har i alla fall räknat ut att det är 10 år. Vi får se vad Lars kommer fram till. Vi är alldeles strax tillbaka. Inte 10 år. Välkomna tillbaka. Nu fick pojkarna gå ut en stund. Och så har ni nu räknat ut här hur länge ni har varit gifta. Det är lite roligt, för du, Junior, var tvungen att titta. Ta av dig vigselringen och titta där. Vad stod det då? Ja, det här stod som 2009, ja, som vi gifte sig. Ja. Men jag hade kommit för två år innan vi gifte sig. Eller? Ja, så... Ja. Du kom hit två år innan. Ja, och det blir 12 år. Och så 10 år som är gift tillsammans. Mm. Ni har ju varit här några gånger, kan man säga. Och vi visade ju också bilder ur ert möte på Arlanda, som ju var fantastiskt. Ni kunde ju inte prata med varandra då. Och sen när ni hade etablerat lite grann här, så var ni här och berättade hur det var. Och vi ska titta på de bilderna. I know. Tyckte du om honom direkt? Ja, det gjorde du. Ja, precis. Jag så älskar honom så direkt. Ja. Och han är så bra och så snäll. Mm. Så bra man är kär. Ja. Lars, vad kände du när Junior, som du kallas, vad kände du när det här första mötet? Det är ju väldigt otippat. Vem är den här personen? Vet man ju inte förrän man träffas sådär. Nej, men jag kände nog att det där var en person som jag skulle kunna tycka om verkligen. Mm. Det var någonting där. Mm. Fast det var ju så svårt eftersom inte vi kunde prata. Ja. Så att det var ju bara... No problemas. Ja. Så det var inte lätt. Nej. Och därför så blev det ju också rätt jobbigt innan vi kom in i det här. Ja. Liksom, någonting det livet. Blev lite bla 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 som ni använde till slut, bara för att det skulle bli någonting. Ja, vi humma liksom och bara hade ljud för oss ibland. Mm. Sådär. Ja, och vi är mer kontakt och bara tittar på varandra. Mm. Och vi förstår varandra så mer varje dag. Mm. Det blev ögon och röst och precis. Händer och allt möjligt. Sådär. Ja. Mm. Det är synd att vi inte hade bilder framförallt för dig som bara satt. Vad tänkte du? Nej, men det är väl det, liksom att se sig själv och ursäkta mig. Men hur har de här åren varit då? Ja, 10 år, det måste ni ju fira. Jag tycker att nu är det mycket bättre, för att på den tiden var det mycket tjock i ansikt, tycker jag. Du var tjock? Ja, på den tiden. Nu är det enda du tänkte på. Ja. Vi är så självcentrerade, bägge två, vet du. Så att vi... Ni tittar bara på hur ni såg ut. Det är ni inte ensamma om, det är tyvärr det man gör i tv. Men jag tänker på vad ni berättade i början, kommer jag ihåg. Hur, förutom språket så var det ju att era personligheter skulle... foga samman. Ja, och det har vi väl inte direkt lyckats med. Har ni inte? Alltså, vi är ju väldigt olika och det kan ju inte göra något åt egentligen. Nej. Så vi får ju leva som vi är och ändå fungera liksom, att man accepterar varandra och gör det bästa för varandra och för barnen och sådär. Mm. Så att det kan ju gå hur olika än är, så kan det ju fungera. Mm. Ja, jag tycker som nu som vi fungerar väl, och 10 år snart. Så det är en lång väg som man kan komma till 10 år tillsammans med andra personer. Det blir inte så lätt ibland, det är lite svårt. Man kan leva tillsammans med en annan. Och så vi säger logik, vi respekterar varandra. Så vi säger vad vi tycker. Mm. Logik tycker en sak och tycker jag en annan sak. Men på samtidigt vi är samma personer. Mm. Och så känner man samma som kärlek. Tänk om du bara kunde vara lite mindre envis. Är han envis? Ja, du vet att det går inte att rubba inte. Nej. Ja, men när man vill ha någonting i sitt liv, man måste ha en vis, alltid. Man borde inte säga sitt och säga, ja, jag ska sitta så, kom, nej. Du måste springa och gå dit. Och om kämpa. Du är envis, vad är Lars då? Ja. Ännu mer envis. Jag tänkte, du är också ganska envis, inte det? Jo, alltså vi får ju försöka kompromissa, vet du, bägge två också. Så. Mm. Men när man har sett det, för nu har ni ju blivit, har ni verkligen bjudit hem publiken till er genom olika program. Och så att många har lärt känna er. Så ser det ut som det är väldigt roligt också. Jo, det är det. Det blir liv i luckan. Vi har ju roligt och sådär. Ja, vi skrattar mycket. Och det är liksom det här med
att vi har barnen också, vet du, det är ju liksom, gör ju att livet blir så mycket mer fantastiskt faktiskt. Mm. Hade du kunnat tänka dig att livet skulle bli så här? Nej, det hade jag aldrig kunnat föreställa mig. Alltså. Det är ett liv som jag aldrig hade haft någon tanke på. Nej. För jag trivdes bara att vara ganska för mig själv. Och, ja. Men det var också en kluvenhet du hade till det här med ensamheten, var det inte det? Att du också... Jo, om ensamheten är på ens egna villkor, vet du, så då... Men när den blir lämnad och blir ensam utan att man vill, det är då som min rädsla kommer, och sådär, att man blir rädd så för, och får ångest. Hur ser rädslan ut? Nej, men det är en sån där vag ångest då, vet du, som gör att vad ska det bli i mitt liv och hur ska det nu gå och så. Mm. Och då, så jag har alltid letat efter liksom en sån där försäkra mig om någon sorts trygghet sådär, försökt. Och nu har jag ju fått väldigt mycket trygghet genom att det är någon annan som bestämmer. Och vad har du letat efter innan du träffade Lars? Vad var det du tänkte när du kom till Arlanda? Ja, först när jag kom till Arlanda, jag visste inte vilket land som jag hade landat. Jag trodde jag hade landat i Schweiz. Schweiz trodde jag. Okej. Precis. Och så hade jag inte tänkt så mycket som kom fram till nu. Nej. Och så hade jag inte såg lage eller konst eller någonting i mitt liv. Jag hade ett annat liv i Brasilien. Ja. Och så när jag kom till Arlanda bara kom jag och ville träffa en kärlek. Så jag hade såg första gången på internet. Mm. Hade du också känt dig ensam innan? Jag hade känt så. Och hade jag tänkt mig, ja, vad jag ska göra i min liv i framtid? Vem som jag ska träffa en kärlek? Så vill jag. Jag hade letat och letat efter en kärlek. Mm. Och då kom lage och så sa jag, där är min man. Tänkte du det när du kom till Arlanda? När jag kom direkt så det här är min man, så bestämmer jag mig direkt. Vilken tur. Jo, för vilken tur för dig, Lars. Men vad tänkte du? Kan du komma ihåg det där? Vad du tänkte när ni såg varandra på Arlanda? Jo, men jag kände liksom att en sån där... Ja, en sorts direkt... Eller vad ska jag säga? Ja, det stämde. Eller något klicka till, så där, du vet. Men sen svårigheterna kom ju sen efter... Så att just i ögonblicket när vi såg så kändes det bra. Men sen var det en väldigt lång väg att gå för att vi skulle kunna kommunicera. Var det inte så att du flyttade ut också ett tag? Ja, det var lite svårt när du flyttade till Sverige. Det var inte lätt för mig. Nej. Så jag tittade här på i skogen och kom ihåg nu. Jag många gånger jag går inne i skog och grät. Och jättemycket. Och längtade hem. Och längtade mig hemma och längtade allt. Och det här är väldigt kallt och det är mycket annorlunda. Och tycker jag så, vad jag ska klara? Så säger jag. Men jag var mycket invis. Nej, men jag har min kärlek här. Jag måste stanna här. Mm. Så säger jag. Vad var det som gjorde att ni fortsatte, skulle du säga? Ja, alltså det var nog ändå Juniors envishet där. Att inte han gav upp då när jag hade gett upp. Mm. Men han sa liksom att jag är inte krabba, jag går inte baklänges. Så att han var liksom, ja, han hade sin vilja fram det. Och det var skönt för dig? Ja, det var ju bra att vi övervann det där tvekande där perioden. Hur skulle du beskriva då? Hittade du den där tryggheten som du letade ja, efter? Ja, det tycker jag nog att jag har gjort. Och framförallt kanske inom mig själv också, att jag... När jag slutar med alkohol och mediciner och sådär, du vet. Och då finns det ju chans att man kan bygga upp någonting inombords. Så. För man kan ju inte liksom bara förlita sig på att någon annan ska ge en trygghet. Det går ju inte heller. Mm. Fast det är ju en lång väg att gå. Först kanske man tror att det inte kommer gå alls om man slutar med det som har från början varit någon slags... Jo, det har ju varit en lång tid. Alltså. Ett steg i taget. Så. Små steg. Ja, kände ni att det liksom kom pusselbitar som lade sig på plats när barnen kom? Ja, alltså det blir ju ett helt annat liv. Vet du? Det finns ju inte ord för hur det känns. Ja, man kan beskriva som känsla som vi har när vi som har barn omkring. Mm. Så när ett barn är på dag, det är så, det blir lugnare. Så när ett barn kommer, det blir så brinner hos så det blir så... Mm. Med massa kälke och massa glädje och skrika och hålla på lite. Mm. Det tycker jag så. Vi bara säger tacksam för Gud som vi har som en fina gåva som Gud som hade hjälpt oss. Och så vi... Längtar du hem fortfarande?
Ja, inte så mycket. Inte så mycket. Nu jag har mina egna familj, tycker jag. Nu har du ditt hem här. Ja, eftersom jag älskar mina familj i Brasilien. Men nu jag har mina egna familj och så blir jag mycket tryggare här hemma. Hur var du för förhållande till Brasilien? Ja, alltså jag är väl inte riktigt så där tänd på Brasilien, men när värmen vet och fuktigheten och så där, och insekter och så där. Så jag följer ju inte med så jätteofta. Nej. Så helst vill jag ju vara hemma då. Hörrni, vad roligt att ni kom med barnen. Och Trollet är inte hemma heter sagoboken. Mm. Med dina fantastiska målningar och texter från ert liv, kan man säga. Era promenader. Jo, det. Ja. Tack för att ni kom. Ja, tack för att ni var ut till era killar.